Jag står här med William Kvist. Första frågan är väl hur börjar det kännas i kroppen? Nej, men det går framåt varje dag, så det börjar kännas ganska bra. Körde för fullt första träningen igår och sen var med idag. Så ska åka med till Mora nu och försöka bidra så mycket som möjligt imorgon på matchen. Men brukar det inte vara så att man inte ändrar på ett vinnande lag? Jo, nej, men så är det väl lite. Vi får väl se hur mycket, vilken roll eller plats och så där jag får i laget. Men grabbarna har ju spelat riktigt bra nu i två matcher, så jag försöker egentligen bara komma in och hänga på dem. Ja, men det är klart att du ska spela. Jag menar, du bidrar med mycket fart och rakt spel, så att jag tror att det kommer kunna bli ännu bättre med dig på isen. Ja, hoppas det. Men kan du förklara lite grann, för jag menar, har stått och läst lite i tidningarna och sånt där, som, de problem som du har haft och vad som har hänt den senaste tiden? Ja, för då är det ändå ganska kortfattat. Spelade sjuk förra året i kvalserien, åkte på en luftrörsinfektion och sen spelade jag ju med den då sista matchen, och efter det så har jag haft lite problem fram och tillbaka med lungorna. Sen blev jag förkyld nu då, och då satte det sig på lungorna igen, och då blev det som en astma, och det visade sen testerna som jag gjorde att jag hade ungefär 50% luftkapacitet mot det jag borde ha haft. Jag hade ju utvecklat en astma helt enkelt efter allt som hade hänt. Så då satte de mig på astmamedicin och sådär, och då tog det egentligen inte mer än ett dygn innan jag började känna att det började bli bättre. Så att jag måste helt enkelt bara liksom nu få igång kroppen igen, så här. Men allting ser bra ut, så de har fått reda på vad det är och sådär. Jag har förstått, så har ju du och några spelare följt matcherna in i omklädningsrummet och sett den därifrån. Var det även likadant nu mot Vita Hästen senast? Ja, vi såg två perioder ute och sen så ser vi tredje. Det är ganska nervöst att sitta på läktaren. Och det började väl lite också med där när jag hade problem med lungorna också, så var inte kall luft det bästa. Men sen kände vi att det var lite mindre nervöst om man inte liksom, om man satt och kollade på en TV när man satt där inne och kollade. Så det har blivit tredje perioden har jag ibland sett från omklädningsrummet. Om vi tar också lite off topic här, så kan vi väl säga att vi har sett att på Instagram har du försökt förklara den här bilden. Syns det? Du kan få den här. Ja. Och så kan ju du få, jag förklarar lite grann, vad är det där för någonting? Ja, det är så här, vi skulle ha en maskerad på dagis helt enkelt. Och så när jag var liten tyckte jag det var jäkligt kul att klä ut mig och sådär. Och mina största idoler när jag var liten var ju Robin Hood och sen även många riddare och såna grejer. Så när jag skulle byta om helt enkelt till maskeraden så tog jag på mig det här. Och då frågade mamma mig vad det var jag hade klätt ut mig till. Och då sa jag det att, ser du inte det mamma, jag har ju klätt ut mig till kung. Så att det här var alltså min, så här såg en kung ut för mig tydligen när jag var liten. Ja, så är det. Ja, det är helt underbart att se. Jag noterade även att det var en väldigt stramt bäddad säng. Är det du eller mamma som har bäddat? Nej, det var jag. Definitivt. Nej, det kan jag lova att mamma. Jag hade nog tankar på allt annat än att bädda sängen när jag var liten. Har du lärt dig att bädda sängen nu? Ja, det har jag faktiskt. Jag är på tiden. Ja, men låter bra. Men du, om vi tittar fram matchen mot Mora nu då. Känslan inför den? Nej, men som sagt, vi ändå haft två bra matcher bakom oss här nu. Jag tycker vi stundtals förra matchen hade höjt spelet och spelnivån ganska mycket. Så vi ska ju åka ner där nu och liksom fortsätta bygga vidare på vårt spel och helt enkelt bara fortsätta där vi slutade sist. Ja, det är inte bara ni som åker ner, utan du är även två busslaster med fans. Hur känner du inför det? Nej, det är riktigt mäktigt faktiskt. Det är en lång bit att åka. Det vet ju vi. Det är väl minst 8 timmar buss. Och att GD som är, alltså, alltid är väldigt fantastiska, även att ta den här resan ner till Mora, det är ju, visar ju ett oerhört stöd. Och vi är ytterst tacksamma och vill givetvis bjuda dem på en så bra match som möjligt och få med oss poäng hem. Det låter jättebra. Och om ni då tar mer poäng, hur slutar matchen? Oh, ja. Jag brukar inte gilla att tippa matchen, men jag säger så här att vi kommer ta 3 poäng i alla fall. Det måste ju kunna nöja mig med. Ja, det blir en härlig hemresa både för ni och för fansen då. Ja, precis. Det kan vara skönt. Bra. Tack för att du ställde upp. Ja, men tack så mycket.